Slutet av juni, snart är det semester och då ska man ut och resa och då ska man försöka packa sin väska. Det ska packas light så att säga, det ska inte vara så mycket och man ska packa ihop det på ett snyggt sätt. Och jag hittar på världens system för att kunna ta med sig till exempel en kortlek på stranden eller när man åker på semester som inte tar så mycket plats. Kolla, så här ser det ut. Och vad det är för någonting, det ska jag visa dig nu. Som sagt, jag är ett geni. Jag har hittat på världens grej. Man kapar en kortlek och lägger en hälften så. Med, och så kan man skruva ihop den så här lite snyggt. Så här bara. Och när man väl ska spela. Och då är det bara att man... Titta. Så. Och sen när man tar ut kortleken. Så ser man då att... har du? Okej. Okay, kan vara lite malfunction kan man säga. Men det finns ett sätt att lösa det på. Man gör bara så här. Så. Detta. Tillbaka. Och då kan man spela kort igen på semester. Ha en trevlig semester.